Jag läste honom i Stockholms-tidningen på den tiden och han hade på söndagar, tror jag, små betraktelser som ofta var bilder från andra delar av världen och som var pedagogiska konststycken, och han liksom vände på vår blick. Han fick oss att förstå att Europa var inte centrum i världen. Och i och med studentrevolten i slutet av 60-talet och radikaliseringen av det svenska samhället blir Jan Myrdal snart en förgrundsfigur. Från att ha tillhört en minoritet, en ytterlighetsgrupp i samhället, kom Jan Myrdal nu plötsligt att bli en ledande figur inom det som blev 60- och 70-talens mainstream. För några år sedan så var det inte en människa som vågade stå upp och säga att han stödde FNL. Han blev nedklappad nästan som kommunist och gud vet vad. Numera törs knappast någon stå upp och säga att han inte stödde FNL, för då blir han nedklappad som nazist och fascist. Så att där lyckas de onekligen att påverka opinionen. Myrdal var med om att starta en av tidens profiltidningar, FIB Kulturfront. En medarbetare som känt honom sedan dess är Jan Guillou. Han är ju en idéernas upptäcktsresande. En man som forskas djupt ner i arkiven. Och så kommer han upp med en okänd tysk i munnen och säger: titta vad jag hittat. Du vet, och som man då förmodas känna till, vilket man inte gör. Och ibland hittar han historiska paralleller som är väldigt intressanta. Ibland hittar han historiska paralleller som är meningslösa. Men han prövar allt. Han är alltid på marsch. Han stretar fram genom oändliga rader av böcker och jobbar som en bäver i franska antikvariat för att släpa hem ton efter ton av böcker som ska ordnas i den väldiga ladan där ute. Fram tills nu har Jan fortsatt att umgås mycket med sina föräldrar. De hade ju mycket med varandra att göra, va? Jan var ju mycket hemma, och när de bodde i Indien sedan under Alvas tid som ambassadör, så bodde han ju på residenset tillsammans med Gun Kessler och sådär. Så att det fanns många band också. Men så, år 1967, kommer den totala brytningen med föräldrarna. Som du vet bryter vi ju inte av några barndomsupplevelser, utan vi bryter av politiska skäl. Jan har beskrivit hur Alva meddelar honom att hon av regeringen och Säpo ombeds sluta träffa sin son. Han svarar att hon då i fortsättningen får äta sina söndagsmiddagar med Säpo. Alva sa att det finns somliga tema vi inte kan tala om. Eller hur? Det är lite annorlunda. Jag tror inte att de inte kunde umgås. Nej, nej, nej. Absolut inte. Jag vet ju hur Alva försökte på alla sätt och vis. Umgänget med Jan var ju ett av de stora sakerna i hennes liv. Också som en balans till Gunnar. Jan satt ju mitt uppe och hela regeringen och allting och hela Säpo var ju hans stora fiender. Och Alva identifierades helt med det. Jag tror ju också att på något sätt arbetade sig fram till en brytning och det måste liksom explodera på något sätt. Om man nu ska försöka tolka det här, vilket jag kanske inte gör så mycket med bok, jag mera beskriver det, men det är klart att ett sånt avståndstagande avspeglar ju alltid en väldigt stark bundenhet. What do you consider to be the main achievements? Jan Myrdal skriver inte bara. Han producerar och medverkar också i tv-program. Ibland kontroversiella sådana. Jag visste denna film gjord med förutfattade meningar. Det är inte bara så att jag tycker om Kampuchea. Jag har stor respekt för dess kultur. Jag anser bondekrigen i våra nationers historia vara rättfärdiga krig. När vanligtvis framställs ju Albanien som ett litet, obehagligt och bloddrypande land någonstans på Balkan. Men det är det ju egentligen inte. Det är viktigt att vi förstår vad som sker i Kina. Under ett hundratal år var det svagt. Det var ju upplösning. Nu reser sig Kina åter. Fram till 75 ungefär så var han ju en förkämpe på barrikaderna. Var den mest lästa kolumnisten i Sverige sannolikt och och det där klingade av. Hans popularitet sjönk i takt med tidens politiska förändringar.
80-talet tar sin början och med den globaliseringen och jappieran. Jan Myrdal ska snart komma att betraktas som en något kufisk farleva. Men innan dess händer något. Något som ska komma att ge honom mycket stor uppmärksamhet. Det var en rik recensionsskörd. Då kunde man se hur det fanns väsentligen två grupper. De som avskydde barndomsböckerna. Och de läste dem då, hävdar jag, som memoarer. Som väsentligen handlade om Gunnar och Alva Myrdal. Och då blev de förfärligt upprörda och sa usch och fy. Och hur kan den här elake Jan Myrdal, som har varit ett problembarn alltifrån sin barndom, hur kan han vara så utomordentligt elak och otrevlig mot dessa två nationalhelgon? Mot dem stod det då en annan yttergrupp som sa, ja men det här är ju inte en självbiografi. Detta är en självbiografisk roman. Och har ni någonsin och på mycket länge läst en så sann skildring av det lilla barnet? Alltså, Alva och Gunnar, eller rätt för att deras vänner, började reagera så fort de nåddes av ryktet att jag hade skrivit någonting. Det var en ganska plågsam stund jag hade med dem. Och ett av de mest plågsamma uppdragen jag har haft. De var så väldigt gamla. Det var ganska svårt att få till stånd ett liksom sökande samtal. Utan de ville ju så att säga bara gråta ut. Gunnar Myrdal var då redan väldigt, väldigt märkt av sin Parkinson. Och sen så liksom bara ungefär välde det ur dem, den här sorgen. Och framförallt för Alva var det oerhört viktigt att på något sätt bevisa hur ohyggligt mycket hon hade älskat Jan. Alva var förkrossad. Och Gunnar var ledsen och hjälplös att se Alva så förkrossad och därför så arg. Riktigt, riktigt arg på Jan att han hade gjort detta. Så reagerade de olika och ville då kämpa emot. Och Alva sa nej, nej, nej. Gunnar, ta inte upp en strid med Jan. Under puberteten var det du som hade mest fel. Och jag var för svag och eftergiven. För den tiden, inte tidigare och inte senare, har jag samvetskval. Det är vad som värker mest. Men hon vill göra sig i ordning lite grann, så släpper inte in honom för Tresan. Jag inte någonting att bjuda på. Den här första delen av barndomstrilogin den publicerades ju samtidigt som Alva fick Nobels fredspris. Så att när hon åkte till Oslo så var det en ytterst makaber situation. På ena sidan i Dagbladet så stod det då om den här fantastiska Alva Myrdal, barnens vän, familjepolitikens grundare. Och på andra sidan att hon stod i begrepp att begå självmord på grund av sin sons bok. Sen började ju det här med afasin, att språket började att falla ifrån. Och sen i februari, mars var det som hände. Hon helt tystnade och kunde bara säga två sista ord som fick nej och gråta. För det enda som hon då kunde formulera där hon låg i sin säng och de hade, var förlåt. Förlåt. Det förvånar mig att de blev så upprörda. Verkligen förvånar mig. Jag hade tänkt mig att Alva som ändå hade studerat psykologi och annat, att hon skulle vara road av. Jag tror inte alls jag var medveten. Nu ska jag förgöra Alvas bild här i Sverige. Sån som är så stor och Sverige. Inte alls, utan det var hans frigörelse. Tror jag. Att han gav ut barndom tycker jag är fullkomligt självklart för att han gjorde det. Därför att det måste ju ha varit någonting inom honom som i alla år hade krävt gestaltning. Och så gjorde han det till sist. Välkomna Jan Myrdal.
I och med 80-talets inträdande går Jan Myrdal in i en ny roll i den svenska debatten. En på intet sätt undanskymd roll. Om det går att presentera den riktige då, Jan Myrdal. Och det ska nog gå bra. Bara du inte avbryter programledaren för ofta. Så ska vi... Hans roll blir nu att vara den som fortsätter att förfäkta 70-talets åsikter. Och att kritisera alla de som bytt åsikt. Han kallar dem vindflöjlar. Han kallar dem ordfnask. De intellektuella i Sverige, liksom de flesta andra, är pipor. De ljuder, va? Det är pipor genom vilka maktens vind blåser. Naturligtvis finns det någonting respektingivande i det. Att man så att säga, behåller ett förhållningssätt till livet och politiken. Man kan väl kanske säga då att många av de här 68-orna då som helt har ändrat ståndpunkt, så deras motiv har jag ibland misstänkt har varit det att de alltid har velat egentligen ändå tillhöra en elit. Och eliten har då sett lite olika ut under olika tider var och. Problemet är kanske att det är alldeles för få i den svenska vänster som själva, alltså 60-talsvänster som själva har förhållit sig till den ideologiska förvandlingen. Man har så att säga bytt fot. Men frågan är om Jan Myrdal därmed är bättre på att rannsaka sig själv än alla de som bytt fot. Jag har tittat på 200 kassetter med material där du intervjuas på SVT. Det kan vara mycket. Genom åren. Ja, det har varit ett par veckors arbete. Finns en sak man kan notera i alla de intervjuer som har gjorts med dig och alla de du säger inte en enda gång jag gjorde fel. Nej. Det tror jag helt självklart jag inte säger. Jag tror du har helt rätt. Jag tror aldrig du kan få mig att säga att jag gjorde fel, det här ångrar jag. Säg så här. Jag tycker att jag på goda grunder har rätt. De andra har fel. Och vanligtvis har de fel därför de inte tänkt igenom frågan. Sen finns det de som har fel, genomtänkta fel. Jag tycker vi ska ha ett försvar. Ett taggigt jävla försvar. Var en sin egen slitning. Var och en sin egen atombomb. Ja, det är lite taktiskt eller så. Ja, taktiskt, ja. Det finns en paradox när det gäller Myrdal. Att han har lyckats uppnå en dubbelhet där han å ena sidan är kärnan i etablissemanget. Han är så att säga den sakrosankta personen som är just Sveriges symbol för den avvikande ståndpunkten i alla tänkbara frågor. Där det han skriver eller säger, det ifrågasätts inte längre. Därför att det är en Myrdal-ståndpunkt. Vad det är som har gjort möjligt för honom att uppnå den graden av osårbarheten, det har någonting med den svenska vänsterns oförmåga att på allvar förhålla sig till frågor om mänskliga rättigheter och demokrati. Han har skrivit en doktorsavhandling och det gör inte vem som helst i Frankrike med de stränga... Ett av de ställningstaganden Myrdal blivit mest kritiserad för gjorde han redan i början av 80-talet. What is a gas chamber? Please show me a photo. Robert Faurisson är biträdande litteraturprofessor i Lyon. Han ingår i ett internationellt nätverk av personer som sprider budskapet att förintelsen aldrig ägt rum. Jan Myrdal tog då ställning i den här frågan. Inte bara så att han försvarade Faurissons rätt att uttala de här absurda påståendena, utan han hävdade också att han hade bidragit med kunskaper och synpunkter på kunskapen om förintelsen som var viktiga nya infallsvinklar. För det första, så hans rätt att säga det tycker jag är självklart. Sen kan du gå igenom och säga vad i detta är fel och exakt hur är det fel. Alltså, nu har jag, i det här fallet har jag faktiskt gått till läggen. Ja, ja. Du säger i Svenska Dagbladet 9 januari 1981. Själv skulle jag ju inte inlett en strid för professor Faurissons rätt att hävda en åsikt som jag på olika plan finner felaktig. Jag skulle inte inlett en strid för professor Faurissons rätt att hävda en åsikt som jag på olika plan finner felaktig. Till en början, nej. Därför jag minns inte exakt, men det är vad jag sa det. Hur jag hamnade i den här diskussionen. Så du ansåg att han... Nej, att men han då, hade... när jag hamnade i den, hade jag inte läst honom. Men
Sen skulle jag säga det, när jag har läst honom, då är det olika saker. Det finns en hel rad. Det finns dels sånt som i och för sig är korrekt. Det finns sånt som är troligtvis är korrekt, men inte sägs den där enkla den frågan, finns det någon order från Hitler eller inte? Sen finns det saker som jag inte tror är riktiga. Du vet, det finns en hel rad saker. Allt detta kan man skulle man kunna diskutera. Jag menar att det var den diskussionen man skulle. Men alltså Fårison till exempel i FIB-juristernas organ Tidskrift för folkens rättigheter publiceras alltså i FIB-juristernas organ där han säger, det är ett citat från honom från december 1980, citat från Fårison, de påstådda gaskamrarnas inom citationstecken under Hitlertiden och det påstådda folkmordet inom citationstecken på judarna utgör en och samma historielögn. Mm. Denna har tillåtit en jättelik politisk och finansiell bluff vars främsta förmånstagare är staten Israel och den internationella sionismen och vars främsta offer är det tyska folket, dock icke dess ledare och det palestinska folket i dess helhet. Stöder du ett sånt? Ja, vänta, om du det finns olika delar av det där han säger. En sak är gaskammardiskussionen. Det är så att de hade, det här är en oerhört komplicerad intressant fråga därför att vad vi hörde hela tiden, vad vi visste, det genomfördes ett massmord på judar senare, men för övrigt också på ryssar, ett planerat massmord på slaver överhuvudtaget. Jag menar, det hörde vi. Gaskamrarna läste vi om tidigt, men det pinsamma i den här historien är det finns massor med litteratur om det där. Men det Fårison hela tiden har hävdat det är att det finns inga belägg i meningen, du vet, för det där. De har ju skickat ut dem där. För att de människor jag kände som hade suttit i läger, de kom tillbaka. För de talade om vad tyfusen och att de hade ihjäl det. Förstår du mig? Gaskamrarna är en... Där har Fårison tagit fasta på det. Att de kan inte beläggas. Han leker med elden, men jag tror att han delvis gör det också för att provocera faktiskt. Men Myrdal säger själv att han är en förnuftig person och är en förnuftig person så vet han att Fårison har fel. Det är en svaghet han har att han driver provokationen för långt. Men det finns de som ser andra motiv bakom Myrdals och andras ställningstagande i Fårison-frågan. Fårison fick stöd ifrån en del av extremismen från deras utgångspunkt som var roten till allt ont. Så blir hela frågan om förintelsen i Europa under andra världskriget, den blir en liten bifaktor. Det förvirrar så att säga bilden ifrån den här stora kampen om att västvärlden fortfarande är den imperialistiska styrfaktorn där USA är den drivande faktorn. Det här folkmordet var inte unikt. Det var inte unikt för nazisterna. Det var inte unikt i Europa. Du har den stora folkmord, inte bara där på indianer i Förenta Staterna och hela denna utplåningar. Du har i Mexiko och du har bengalsvälten. Du har alltid att det kommer in i större system. Slutresultatet av det är trots allt att det uppstår en förvirring eller uppstår en oklarhet om vad Jan Myrdal egentligen anser i den här grundfrågan. Var det ett mord som hade minst 6 miljoner offer bland judar eller var det någonting som inte överhuvudtaget hade massmordskaraktär? Det finns ett flertal frågor där Myrdal har intagit en kontroversiell ståndpunkt. Han har uttalat sig mot all hetslagstiftning under hänvisning till yttrandefriheten. Men paradoxalt nog har han samtidigt uttryckt förståelse för de iranska mullornas fatwa mot Salman Rushdie och för undertryckandet av det fria ordet i Kina. Det handlar om oppositionella i jag kan inte säga diktaturer, men i stater som anser sig att stå på framåtskridande sida eller historiens sida, då är det tillåtet att slå ner på yttrandefriheten. Alltså det finns en brist på konsekvens i detta.
Kanske är det Myrdals och Gun Kessles övergripande världsbild som 1997 får dem att göra några uttalanden som väcker ett ramaskri. Jag tror att det var politiskt absolut nödvändigt att slå ner Himmelska fridens torg. Så du ställer dig bakom den här massaken på studenter? Ja, jag gör nog det. Men jag tycker inte att den är smaklig. Men jag tror att politiskt var den nödvändig. Kan man någonsin acceptera ett så brutalt beteende från en regim mot sina medborgare? Det händer ju hela tiden. Och jag säger att de ansåg det nödvändigt för rikets enhet. Förre penklubbsordförande Per Westberg och flera andra har därefter krävt uteslutning av paret Myrdal-Kessle. Senast igår kväll på Penns årsmöte. Men de fick nej. Och därför lämnar nu Westberg och ett 50-tal andra svenska Penn. Jag tycker det är en renlighetsfråga och en samvetsfråga framförallt. Jag har svårt att vara med i samma rum, i samma klubb som en person som nu i decennier, men inte minst på sistone, förespråkat att diktaturer har tagit staternas parti, som i Kina nu och Iran, mot de förföljda, utsatta författare och journalister som är Penn tillsatt för att värna. I och med Pennaffären blir Myrdal åter rubrikernas man. Så när pennbråket kommer så var det ju som gamla dagar. Han fick rosor på kinderna och kunde dra i strid igen. Visst, det var utmärkt. De fattar inte. Ja, men jag har talat ett par gånger där och jag märker det. Det är så. De förstår inte vad man menar om man lägger fram en tanke i flera led än 3-4. Jag menar ju att de svenska intellektuella allmänhet är blåsta. Han tänkte inte på döden på flera veckor, så är jag säker på. Jag är ju 59 nu, fyller 60. Va? Håller på att jobba massor. Och chagrinskinnet krymper ju. Mm. Jag har 20 år kvar om livet blir långt. Mm. Jag lider inte speciellt över 60 och det, men det är ju inte så roligt att inte ha så lång livstid kvar. Du har en ganska kort tid kvar. Mm. Men död ska man ju alltid, det är det enda säkra i livet. Jag har känt honom i 30 år och han har tjatat om döden under hela den perioden. Och vad tror du det handlar om? En väldig prestationsångest. Han ska skriva flera meter till. Han räknar bokproduktionen i meter, alltså hyllmeter. Man hinner ju inte det man ska. Det ligger, högarna ligger här och varje hög är således ett arbete. Va? Idag har det tystnat lite runt Myrdal. Ett sakernas tillstånd som kanske är lite svårt för honom. Det är inte fullt så illa som det var under 50-talet. Då var det för läbbigt. Mm. Då var jag verkligen tystad. Men frågan är om han så småningom kanske kommer att minnas inte så mycket för sin politik som för sin litteratur. Jan Myrdal har hunnit skriva ett 80-tal böcker. Jag tycker alltså att man ska se Jan Myrdal som en delad kreatör. Han har en del som är renodlat politisk. Den andra delen är ett skönlitterärt författarskap som är nog så intressant. Och där Jan Myrdal tror jag måste räknas till de viktiga skönlitterära författarna i Sverige efter andra världskriget. Framförallt är det den tidigare så kontroversiella barndomstrilogin som idag allt mer börjar framstå som en klassiker. Ja. Jag var väldigt kritisk i den recension som jag skrev. Idag kan jag ju säga att Barndom är en väldigt bra bok. Sen kan det också hända att Jans systrar sen kom ut med sina böcker som ju då är mycket mer välkammade än hans. Men som ändå i sak förmedlar ganska mycket samma stämning och samma problematik. Så då har jag nog tänkt för mig själv att jag hade nog fel helt enkelt. Det är ju klassiker i vår barndomslitteratur som vi har ganska rikligt i Sverige verkligen. Och jag tycker, det har jag sagt hela tiden, jag tycker att det är oerhört fint och bra att han har skrivit dem. Enligt min uppfattning så förminskar ju inte det den här familjen egentligen, utan det ger ju den en dimension till, det fördjupar ju. Hade de bara haft framgång ända fram till slutet så hade det varit ett väldigt fascinerande par att skriva om. Men i och med Jans böcker så får ju allt en helt andra dimensioner faktiskt.
Har du saknat dem? Nej. Vi sågs ju aldrig efter 67. Man kan sakna dem i alla fall. Nej. Nu är Arva Gunnar döda efter sedan nästan 20 år. Och ändå är det omöjligt för mig att ta kontakt utan att det blir bara tal om våra föräldrar och väldigt känslomässigt som jag inte kan vara med på. Det är hans straff alltså, att föräldrarna fortfarande är så närvarande, så levande, samtidigt som de för länge sedan är döda nu. Så håller han ju fortfarande på väldigt ofta tydligen och talar om Gunnar och Alva och refererar till dem. Och han blir aldrig vuxen i den meningen. Jag menar... Okej, det finns någonting kanske ett drag. Jag kan och det har alltid kunnat ända sedan jag var grabb. Jag kan skära av. Klippa, kört.